Fucking, du... Eh, du... Det är så det händer när man är tough face mannen. Nu, jag, jag har aldrig tjänat pengar Jag har aldrig tjänat pengar på att fucka någon. Nej. Och det sista man ska göra är att fucka fucking personer som redan lider, mannen. Det där är omänskligt, mannen. Vi gör inga omänskliga grejer, man mm. Vi fuckar inte folk som lider. Okej, okay, som jag sa i min förra video så skulle jag även släppa en del två där jag fortsätter att exposa Olof Och det är det jag tänkte göra i den här videon, men innan jag sätter igång med det tänkte jag bara säga väldigt snabbt att det mesta av infon jag har fått kommer från att jag har läst hela Escobar Ings flashback och om ni inte har gjort det rekommenderar jag verkligen att göra det för att det är väldigt underhållande för att de kommer med bevis titt som tätt på att Olof ljuger om lite allt möjligt eller i stort sett, ja, vad ska vi säga, 95% av allt han säger Men, jag aja skitsamma, nu kan vi hoppa in i videon alla vet ju att Olof skryter om att han bott i USA i Beverly Hills Men okej, okay, låt oss ta reda på vilket stort palats som kungen Olof måste ha bott i, okej? Okay? Hmm... Hans stora palats visar sig alltså vara en stor lägenhet eller? Nej, jaha! Det visar sig vara en liten lägenhet som Olofs ex köpte 2014 för ungefär 2,2 miljoner kronor och som Olof köpte av henne eh, två månader senare för ett hemligt pris men hur stor är den här lägenheten då? Jo, nämligen hela 57 kvadratmeter stor Men det bästa av allt då? Jo, att den här lägenheten i Beverly Hills inte ligger i Beverly Hills, såklart Den ligger i Woodland Hills, som råkar ligga här Och det visar sig vara en 40 minuters biltur ifrån Beverly Hills Men vad gjorde kungen Olof under tiden han var i USA då? Jo, nämligen blir misstänkt och utredd för att ha blåst flera personer Surprise, surprise Enligt flera stämningsansökningar så anklagas han för att ha gett ut lån Precis som han själv säger Men med den lilla skillnaden att det inte är lån till varken blood eller crips som han själv säger Utan att det är till äldre, i vissa fall sjuka personer som inte klarar av att ta hand om sig själv Och de har inte bara gett ut lån, utan de har också blåst dem upp över öronen under processen Enligt stämningsansökan så har deras låneverksamhet byggt på att ge dåliga lån med höga räntor till utsatta personer som egentligen inte ens skulle kunna ha någon möjlighet att bli beviljad sådana här lån Men med syfte att enbart komma över deras hus och deras pengar När de misslyckas med att betala tillbaka de höga räntorna, de dyra amorteringarna Och enligt stämningsansökningen så ska Olof bland annat ha blåst ett hushåll i Compton där det ska bott en mentalt sjuk 82-årig kvinna Det är kodapan på flashback som har betalat för att få ut de här dokumenten jag kommer lämna en länk i beskrivningen på 46 sidor där ni kan läsa stämningsansökningen mot Olof från 82-åriga kvinnan Så kan ni läsa själva och se Men Olof har såklart inte blivit dömd än, det är fortfarande pågående utredningen. Men det verkar ju som att kungen Olof är lite two-faced eller? Okej, okay. watch out bro! He's two-faced motherfucker man mm. Så det förklarar ju att han haft råd med sin lyxiga livsstil Men det verkar som att pengarna börjar ta slut för kungen Eller varför skulle han annars flasha upp den här klockan? En klocka som uppenbarligen är en dålig kopia Jag kan visa er originalet, hur den ska se ut Och så kan ni kolla positionen på datumvisaren så får ni Gör en egen uppfattning. Jag säger inte att han köper fake-klockor eller någonting, men... <restrial noise> <smitty texting people sentiment> Jag hade också tänkt visa att Olofs senaste Youtube-konto var ett köpt konto, eller hackat konto, eller ett konto han hade fått, vad som helst. Men det har ju tyvärr blivit nedstängt, så att det finns eh, inget att visa längre. Men jag hann ta ett screenshot som bevis att eh, hans kanal tidigare hette något annat och ni kan ju se på eh, På screenshotet vad jag har sökt efter och vilken kanal som kommer högst upp Nämligen kungens <laughs> Nej men nu tycker jag vi tar och pratar lite om eh, Olofs inbjudningar till Trumps inauguration Olof har ju en uppenbar besatthet av Trump och påstår själv att han var på eh, Donald Trumps eh, invigning när han president 2016 Och Olof har ju faktiskt postat bevis på Instagram en gång i tiden att han har visitkort från den här invigningen Hmm, otroligt! Något Olof sa stämde för en gångs skull, eller? Hm, det finns bara ett problem Att varje kort har ett unikt nummer, och just det här kortet med det här numret som Olof råkar ha Har en gång i tiden legat ute på Ebay <laughs> oh, så alltså snälla Olof, om du ser den här videon, kan du snälla lägga ner? Det blir bara mer och mer pinsamt för dig. Åk till USA, ta dina jävla straff som du kommer få där borta. Ingen här i Sverige vill se dig mer Till och med 12 som du har lyckats övertyga kommer börja tycka att du är pinsam snart. Så snälla lägg bara ner med dina lugner. Och en annan sak som Olof ljuger om är att han ska ha varit miljonär när han var 17-18 år han säger att han hade en miljon i cash, alltså att han inte hade en miljon i förmögenheter utan att han hade en miljon på banken Men han har aldrig någonsin haft en taxerad inkomst i Sverige Så om han skulle varit miljonär vid den tiden, då ska det bara varit svarta pengar i så fall Och Expressen har grävt lite i hans ekonomi Och det visar sig att kungen Olof själv har berättat i polisförhör för några år sedan Att han har 1,4 miljoner kronor i privata skulder <laughs> oh, jag hade också kunnat gå runt med dyra klockor och kört fina bilar om jag skulle ta ett lån på 1,4 miljoner kronor Ja, <laughs> ah, Olof verkar inte vara two-face i alla fall, han verkar ju vara typ 341 faced För han ljuger och pratar skit om allt oh. He's two-face motherfucker man Och så en sista grej jag tänkte prata om, och det är lokal och Big Drippa För det är de som eh, har intervjuat Olof, men det är inte en enda kritisk fråga de ställer, de gör inga kontrollfrågor Så det de har gjort är inte att intervjua Olof, utan de har bara lånat ut sin plattform De har sagt till Olof, här kom ställ dig på min kanal och gör en video och eh, predika ut ditt jävla skitsnack till mina följare För att ni ifrågasätter ingenting, ni har inte gjort någon bakgrundskoll på honom Ni låter honom sitta och kasta ut sig sina snea värderingar gång på gång på gång inför era fans Visst, alltså 99% förstår att Olof är mytoman och att han ljuger, men oavsett, de här unga killarna som tycker att han är häftig, de här 12-åringarna, de påverkas garanterat av det här, de får för fan Olof som förebild och så sitter han och säger att, eh, nej men Abbe Blattelito tryckte en spruta i sin hora och det är inte cred, men det är inte heller inte inte cred Alltså på riktigt, känner ni inte själva att ni har ett ansvar? Att unga tittare som ser de här videorna Påverkas. Jag säger som sagt, 99% av oss av vuxna förstår att han är en störd mytoman Men det finns 1% som tycker att han är cool och han blir deras idol Och det är fan inte sunt att springa runt och vilja bli som Olof Och sen verkar ni ha noll slutledningsförmåga, för det är någon intervju, jag kommer inte ihåg om det är med Big Drip eller om det är med Lokal Men då säger Olof att han tycker det är sjukt att det är lagligt att sälja sex i Sverige men inte att köpa och av vem det nu än är som intervjuar säger ja hm, det är konstigt, varför är det så? Det är, det är mycket two-face shit där mm. det är, Till exempel, det är, det är lagligt för en tjej att sälja sex Men det är inte lagligt för någon att köpa sex ja, just det är det. -shit. Vad är det med det? Är det? -shit. Alltså vad är det, vad är det med det där? Det är two-face shit man. Hmm. Så det är, de gör lagarna, de gör lagarna så att... Uh... Så de gör ett lag där de säger ja, du kan sälja sex men du får inte köpa sex? Exakt Jo, kanske för att man vill skydda den som är utsatt, eller tycker ni att det är rimligt att man ska bli bestraffad för att man är trafficking-offer? Och hade det varit olagligt för tjejer, så hade polisen haft extremt svårt att sätta dit torska, för då hade ju tjejerna aldrig någonsin velat pratat om det oh. Oh, Ja, det var i alla fall allt för den här videon, ni får gärna prenumerera Adjö